att överhuvudtaget Västlänken och den sträckningen som den nu har. Och jag och kanske någon mer politiker satt i kommunfullmäktige då, så att det kan ju passa bra att vi svarar på det. För vi hade ju många olika alternativ. Varför valde vi Västlänken? Varför valde vi den med Korsvägen, Haga och Centralstationen? Och inte Gårdalänken eller förstärkningsalternativet. Eller en annan länk som var till Hisingen. Så det fanns ju olika alternativ och frågan gällde varför valde vi just denna. Och egentligen tycker jag att där är den största bristen i politiken, att vi inte har lyckats kommunicera det. För att det är inte så att vi tog något som vi tyckte var dyrt och dåligt, utan vi tog det som vi tänkte långsiktigt blir en bra lösning för göteborgarna, ni som är här och de som är lite yngre än oss. Vi tänkte framåt, så är det ju. Och vi, egentligen vet jag att det här med att ha Hisingen med, det tyckte vi nog alla var det bästa. Men det var väldigt, väldigt mycket dyrare än alla de här andra förslagen. Det är, jag kommer inte ihåg hur mycket dyrare, men det var väldigt mycket dyrare. Västlänken är första steget, kan ju låta lite konstigt när det är så långa tidsperspektiv. Det är första steget för att bygga ut under jord, även till Hisingen, även söderut. Så att det är liksom steg ett i den. Du har inte frågat kommer med som var en av dina ni, publika personer måste vi ha en diskussion. Vet jag inte någon som kanske kan beräkningarna, men med de här stationerna så kan folk pendla in direkt. Vi kan se sitt ätten i så fall. Men vi kan ha diskussionen sen. Borås, Alingsås, Kungsbacka. Man förstorar ju regionen. Så att istället för att alla kommer till flaskhalsen Gårda stationen skulle det kunna bli då, och alla ska trängas klockan 7-9 där, så sprider man ju ut människor. Och det var, jag tror det är 100 000 plus 120 000 som antingen bor eller jobbar i, som man når med de här stationerna. Så Haga, även om du tycker att det får man nå där, så når man ju till över till Hisingen med båten till exempel. Du når upp till Chalmers och Sahlgrenska ganska lätt. Kanske ett byte, lite smidigt förhoppningsvis. Men du når ganska många arbetsplatser även om det inte är precis intill Haga.